Så, fortsätter repetitionen och en del nytt som handlar då om cirklar och cirkelsektorer, det vill säga delar av cirklar. Definitionen, vi vet vad diameter är och vad radie är. Och är det så att man är noggrann och ihärdig och mäter en förfärlig massa olika cirklar, och man mäter dem på det sättet att man tar omkretsen och dividerar det på diametern, så ser man att det blir samma värde hela tiden, konstant. Och det där talet 3,141592 har blivit en riktig kändis och har fått en egen bokstav i det grekiska alfabetet, nämligen pi. Men det här känner du alldeles säkert till. Vi som är duktiga på att bolla med formler kan då säga att om vi har omkrets i förhållande till diameter är pi, så kan jag ju med lätthet multiplicera vardera sidan med diametern och på det viset göra omkretsen fri. Och då får jag att omkretsen kan beskrivas som pi gånger diametern, eller om jag så vill, eftersom du får rum 2 radier på en diameter, så 2 pi r. Jag tänker mig att vi ska fortsätta med arean också. Då gör vi ett litet tankeexperiment. Nämligen att jag tar en cirkel, eller en halv cirkel till att börja med, och så klipper jag ut längs en massa radier här, så att det blir som en taggbit. Den vecklar jag sedan ut så att den ser ut så att den blir taggig så. Och då har jag ju den här delen här. Det kommer ju vara halva cirkelns omkrets, pi gånger radien. Och höjden, och sen så gör jag likadant med bottendelen. Och så kan jag skjuta ihop dem där, så kommer de att träffa helt perfekt. Det vill säga att jag bildar en rektangel. Och rektangeln är ju basen gånger höjden. Och basen här är ju halva omkretsen pi gånger r och höjden radien. Det vill säga att jag får arean som pi gånger radien i kvadrat. Även cirklar och cirkelsektorer har vi hjälp av i formelbladet inför det nationella provet. Och då står det den här informationen att man kan skriva arean som vi sa här på en cirkel som pi r kvadrat. Eller om jag bara har diametern så kan vi ta det som pi diametern i kvadrat fast då delat på 4. Och likadant med omkretsen. Nästa steg så har vi en cirkelsektor, eller del utav en cirkel då. Och det enda som skiljer där är att vi ska ta reda på hur stor del av cirkeln är det. Det vill säga hur många grader är det vi anger det i, och 100% hela cirkeln är 360 grader. Så om jag nu har en fjärdedel cirkel, då är vinkeln 90 grader. Då blir bågens längd en fjärdedel av omkretsen, 90 genom 360 som är en fjärdedel. Samma sak gäller med arean, att jag får en andel av hela cirkeln. En liten speciell rolig detalj är att man kan även skriva cirkelsektorns area såsom bågen gånger radien delat på 2. Och då tänkte jag att jag skulle visa det där, för det är lite spännande. Tittar vi på arean för cirkelsektorn så har vi ju den där såsom delar av vinkeln alfa genom 360, andelen, gånger pi r kvadrat. Det där väljer jag nu att skriva på ett lite annorlunda sätt. Jag väljer att skriva det så här. Alfa, vinkeln genom 360, gånger pi gånger radien. Det är precis samma sak. Sen väljer jag att förlänga även med en 2 här. Jag multiplicerar med 2 och jag dividerar med 2. Då är det fortfarande samma värde på det. Tittar vi nu vad vi har för någonting ändå. Då ser jag att hela den här pi, alfa genom 360, det är andelen, och sen gånger 2 pi är andelen utav omkretsen, det vill säga det är ju bågen. Och kvar har jag radien halva, så att vi kan också skriva den som bågen gånger radien delat på 2. Det var en liten parentes. 2 stycken exempel också. Och det första exemplet är följande, att jag får en cirkelsektor här som är 90 grader, det är en rät vinkel, och radien på den här cirkeln är 3. Och då vill jag först att vi ska ta reda på arean för den och sedan omkretsen.
Nu så skulle vi kunna göra som så här att du pausar lite grann och försöker räkna ut det, och funkar det så är det bra. Funkar det inte så kommer du att kunna trycka på play igen sen och se på lösningen. Välkommen tillbaka. Och då tänker jag mig som så här att arean för den här. Jo, i detta fallet så är det ju då en fjärdedels cirkel. Så att jag tar hela arean som är pi gånger radien i kvadrat. Dividerat på 4 eftersom det är en fjärdedels cirkel. Räknar jag ut det här i exakt form så kan jag få det som 3 gånger 3 är 9. Som 9 pi fjärdedels areaenheter. Eller räknaren ger ett ungefärvärde på 7,07 areaenheter. Omkretsen, och det här är anledningen till att jag tog med problemet överhuvudtaget. Det är att man har lätt ibland att glömma en liten sak. Och den saken är nämligen att man räknar gärna ut bågens omkrets. Men så glömmer man de här 2 stycken treorna. Så det blir på precis samma sak. Så att omkretsen för en hel cirkel är 2 gånger pi gånger radien. 2 gånger pi gånger radien 3. Delat på 4 eftersom det är en fjärdedels cirkel. Plus den trean där och den trean där. Plus 3. Ska vi ha det här på exakt sätt så har vi här, den kan vi förkorta mot en 2, så det är 3 pi halva plus 6. Som då är ungefär 10,71 längdenheter. Det var första exemplet. Exempel 2. Där har jag en liten låda. En kvadratisk låda. Och i den så finns det en cirkel med radien R. Och då är frågan ställer hur stor andel består av cirkeln. Hur stor är cirkelns andel? Jag vill säga hur många procent av den här figuren består av cirkel. Och nu tycker jag att du kan pausa och försöka räkna ut det där själv. Och så får du min lösning om ett litet tag. Hej och välkommen tillbaka. Hoppas det har gått bra. Och då tänker jag som så här att vi ska ta reda på en cirkels andel. Sen tidigare då så vet vi att andelen kan beskrivas som delen genom det hela. Och det vill säga att det blir då cirkelns area dividerat med kvadratens. Cirkelns genom kvadratens. Och vi får väl se det vi kan här. För det enda måttet vi har det är att cirkeln har radien R. Och då får vi att cirkelns area som har radien R det är pi r kvadrat. Sen ska vi ha kvadratens radie. Och då måste vi lura till lite grann till här. För den här är perfekt inskriven. Det vill säga att den sträckan där från mittpunkten till sidan är en radie. Då måste den andra delen vara lika lång. Det vill säga att kvadratens sida är 2 radier. Och då blir det 2 radier gånger 2 radier. Så den arean för hela kvadraten är 4 r kvadrat. 2 radier gånger 2 radier. Och ser vi här att vi kan förkorta bort radierna här. Det spelar alltså ingen roll vilket förhållande det är. Så att förhållandet mellan de där är som pi dividerat på 4. Och slår jag det där på räknaren så är det ungefär 78,5% utav kvadraten som består av en cirkel. Tack!